nya dag. Vandrar hemåt en soldat. En stund. Men vad en soldat får slita hund, alltid selen och aldrig ett öre. Jaha, och så är ränsel den enda röra. Och min Sankt Josef borta, jo. Det är en förgylld silvermedaljong med Sankt Josef på, hans skyddspatron. Nej, skönt. Han gräver vidare med bägge händer, drar fram en sak i sänder, drar fram patroner och en spegel sen, så liten att man knappt kan spegla sidan. Men porträttet, var är det? Det är ett porträtt av hans flicka som gav honom sitt porträtt i fjol. Nu fann han det. Mm. Och vad fiskar han upp där, månntro? Om inte en liten fjol? Det märks jag fick den för en femma. Den måste hela tiden stämmas. Förklädd till en gammal gubbe. Han ställer sig på lur bakom soldaten som inte har märkt honom.
Ge mig fiolen. Nej. Sälj den då. Nej. Vi byter. Du får min bok. Ja, jag kan inte läsa. Inte behöver du kunna läsa. Det här är en bok, hur ska jag säga? Jag känner mig nästan som filantrop. Det är en bok som ett kassaskåp. Det är bara att öppna och där är fullt av aktier, sedlar, guld. Det skulle jag först bra gärna vilja se liksom. Rätt klokt. Det kan jag hålla med om. Terminsaffärer, börsnoteringar, vid uppvisande. Att fatta, det här var inte lätt. Nog läser jag alltid men förstår inte ett ord. Men snart, läs på bara och din lycka i jord. Ja, han ska veta att om boken är värd sina modiga slantar så kostar mig också min fiol en femma i kontanter. Så mycket större skäl då? Ja, vi säger väl det då. Mycket klokt, er fiol. Tack! Och varsågod, min bok. Terminsaffärer, får se nu, börsnoteringar lördagen den 31. Vad är det för dag idag? Onsdag, det är onsdag den 28. En bok som går före. En bok som talar om vad som händer i förväg. Besynnerligt va? Ja, är det du där? Du får allt ta och följa med mig hem till mig ett slag, du. Varför då? Ja, den här går inte att spela på. Du måste visa mig hur man bär sig åt. Ja, men jag har bara ledigt i 14 dagar. Jag har häst och vagn. Du går fortare om du far. Ja, men mor min där hemma väntar på mig. Det är väl inte första gången, säg. Och min fästmö väntar mig på ängen. Väntar hon på det ett par dagar? Väntar hon inte för länge? Var bor han då? Lushi, upppassning, gott kök, släkttörst, vita lakan. Min vagn här som för dig tillbaka. En liten obetydlig omväg på en 2-3 dagar. Och sen, livet ut, förmögen kar. Vad får man för mat? Kött, 3 gånger om dagen. Och dricka då? Champagne och Bordeaux. Och röka då? Havanna-cigarret med guldgördel på. Ja, så får du din vilja fram, just det. Du får din vilja fram till slut. Och hem han kom till gubben hastigt och lustigt. Och hur det nu kom sig hade gubben talat bokstavligt sant. Det vill säga, vinet var gott och maten var stant och passning fick Josef som en löjtnant. Och han gjorde gubben till musikant och lärde sig läsa i boken galant. Nej, på sina 2 dagar blev han inte bedragen. Men sen blev det morgon, den 3:e dagen. Den morgon kom gubben in. Josef såg gubben komma in och gubben han sa: är du klar? Men säg mig först, har du sovit bra? Och Josef han svarade: ja. Så då är du nöjd? Ja, visst är jag nöjd. Då far vi oss då. De stiger upp i vagnen och det bär av i trav. Och plötsligt klandrar sig Josef fast i vagnens dyne. Han tror han ser i syne. Håll i dig, säger gubben. Håll i dig med bägge händerna, se upp, säger gubben. För med mina hästar går det undan i svängarna. Och Josef han ville resa sig, ville hoppa ut av. Men se, det blev ingenting av. För i tomma luften går hästarnas trav. Och nu bär det undan i himmelens höjd. Är du nöjd? Är du fortfarande nöjd? Se, där nere glider fälten förbi. Hur lång tid det tagit? Det finns ingen tid. Och när färden är slut är allt som det var förut. Mellan bro och breja dag vandrar åter en soldat. Fjorton dagar han ledigt fått och han har ej länge gått.
glad han snart till hembyn nått, för att han har gott och gott. Hurra, där är byn äntligen hemma. God dag, tant. Gumman påtar i sin täppa. Plopp, här kommer en gammal bekant. Hon hör inte. Men där är Sven. Sven! Han går på ängen och lastar sitt hö. Jag visste det är Sven. Det är en gammal vän. Men vad nu? Vad betyder det här? Han svarar inte heller han. Hallå, Sven! Känner du inte igen mig? Din skolkamrat. Josef. Josef som blev soldat. Säg honom minst, du väl. Den andra bara går sin väg. Och han går sin med häpen min. Och där är skolan. Med kartan och bänken där som mycket helst gömt. Josef, honom kan de väl inte ha glömt? Och där är brunnen. Och värdshuset där och folk överallt och ljusa dagen. Och karfolk och kvinnfolk och barn. Vad betyder det här? Vad betyder det sig? Skulle de vara rädda för mig? Hur så? Men Josef kan de väl inte ha glömt ändå? Första dörr slår igen. En andra dörr slår igen. Och den och ännu en gnisslar och slår igen. Och ljudet av alla dessa dörrar. Som om man frös eller sov. Så säger han, gudskelov. Som om han väckts. Han menar sin mor. Hon såg honom, skrek och sprang in förskräckt. Då tänker han, min fästmö är kvar. Gift. Två barn. Skurk. Bandit. Skurk. Nu förstår jag vem du är. Men nu står jag där. Och jag förstår. Fast det tog sin tid. Jag förstår. Det var inte tre dagar. Det var tre år. De tog mig för en död som gick igen. De lever sitt liv. Jag är utestängd. Det är skurk! Min bandit är skurk! Och jag, mitt nöt, min lurk som hörde på hans prat. Hur kan man ge sig i lag med folk så där som man inte känner? Nej, man svarar. Jag känner er inte! Istället så står jag där och hör på hans prat. Vad ska jag nu ta mig till? Vad ska jag nu ta mig till? Vad ska jag nu ta mig till? Thank you.
ta dig till just nu. Din skurk! Din bandit! Din skurk! Försök vara alltid höger lurk. Ner med staven. Håll dig lugn. Stå still. Nå, svara nu. Vad ska du ta dig till? Har du redan glömt vad jag sa? Din tok. Och var är din ovärdeliga bok? Gränsen över. Nå! Ta det med du behöver. Och tur. Och så är du ju soldat, eller hur? Så visa nu för alla och en var vad du kan. Jack! In med magen. Stilla. Så här. Och så in med sabeln där. Ta av ränsel. Lägg den där. Nej, lite längre bort. Där. Så här. Så enskild ställning på samma ställe som förut. Jack! Lystring! Absolut! Nej. Än är det inte slut. Nå, var hade du boken? Peka nu. Aha. Ja, visst ja. Det sa du ju. Gå bort till ränseln och hämta den. Men stopp. Bara boken. Lägg tillbaks medaljong och counterfeit. Och sen kommer du hit. Till mig. Jaha ja. Och här har jag fiolen. Du ser. När var har sitt. Vad kan man önska mer? Han satte sig att läsa i boken och vad han fick ut av sin läsning var pengar och mera pengar och ännu mera pengar. Han läste boken från perm till perm och pengarna kom beskedligt och färmt. Och har man pengar kan man också välja. Först köpa varor, vraka och sälja. Mina damer, det är bara att välja alla nyanser. Svart, varin, blått, mellanblått, karoline, blått, pastell, blått, himmelsblått, beige, sandgul, touchgul, grå, svart, grå, grått, silvergrått, mellangrått, karmosin, rött, kaffebrunt, mullvadsbrunt, kakigrisajtyger, 190, 180, 120, 110 cm i bredd, färgglada sommartyger, kräfter skinn, duchessiden, förkrigspriser! Först, roa sig med varor och bara på det blir rik. Och sen sluta med varor, för man kan sin finansteknik. Och ja, jag lever på andra. Tacka för det. För de andra, de tror. Ja, jag vet. Det är en bok som ett kassaskåp. Det är bara att öppna den. Bara ta för sig. Och allt man kan önska, det kan man också få. Och jag tar vara på allt vad livet kan bjuda på. För en dag ska man dö. Och innan man dör gäller det att skaffa sig allt. Han lurar inte mig. För död måste ju alla i alla fall. Och det vill jag ha. Och det vill jag ha. Och det ropar jag till mig. Och det, och det, och det, och det. Och allt dras till pengar som järn till en magnet. Allt, allt. Allt. Ingenting. Allt. Så ingenting. Du förklarar det. Du förklarar det och så allt och så ingenting jag kan se. Så mycket man kan önska sig. Allting hela tiden. Och sen som om allting inte fanns, för det låg ingenting i det. Tomt allting. Ett dött allting. Ett tomt skal. Ingenting. Ting. Ting. Och de gamla. Riktiga tingen som tillhör alla och en var som man inte längre har, de enda man har någon glädje av. När man satt där i gräset, skönt att se på, skönt att ta på, som tillhör alla, som inte kostar någonting och som inte behöver betalas, tillhör alla utom mig. Lördagkväll och alla har det som alla andra har det. Folk går och vattnar i trädgården. Hur många kanner vatten var det? Små flickor springer och leker. Kunna gömma förstås. Bakom en mur för steg. Man sitter i bersån. Hon som serverar ler.
Glasen fylls på. Allt vårt invärtes liv, det enda som angår oss. De har ingenting. De har allt. Och jag som har allt har ingenting. Ingenting rör vid mig längre. Hur kan det komma sig? Satan! Du har plundrat mig! Vad ska jag göra? Står det någonting i boken om det? Hör upp med boken. Svara! De andra är lyckliga. Hur kan det vara? Hör upp med bok. För det bör du kunna säga. Hur bär man sig åt för att ingenting äga? Hallå? Ja, direktör, nu gällde kontot. Det är bråttom. Det får vänta. Det får vänta, förstått? Hör upp nu, bok. Ge mig ett svar. Hur gör man? Hur gör man för att bli vad man var? Folk avundas mig. Som man aldrig avundas för. Avundas mig, befängt. Jag är död från livet utestängd. Jag är rik. Alldeles enormt, rik. Men bland de levande är jag ett levande lik. Djävulen, förklädd till en gammal gumma, knackar på hos soldaten. Får en gammal gumma stiga på? Vad vill ni? Jag får säga några ord, men... jag ser att någonting har fallit ner från hans bord. Ni tillåter, jag tar upp det åt er. Och vad var det mer? Jag skulle just komma till det. Jag tänkte fresta här med all blygsamhet. Små rariteter här. Små sevärdheter. Nej, tack. Ajo, herr. Av varmhärtighet. Här har ni. Nej, tack, nej. Man har sin lilla värdighet, ja. Pengar ska en redligen förtjäna så gott den kan. Ja. Man har sin lilla hantering och den sköter man. Titta hit här, titta hit. Klockor, halsband, ringar, en liten invit, spetsar. Inte det? Ja, jag generar inte för att säga nej. Ja, här är inte gift, har jag hört sägas mig. Ja, man köper sin lilla hantering så gott det går. En förgylld silvermedaljong med Sankt Josef på. Inte. Verkligen inte. En liten spegel då. Inte det heller. Ah, vad har jag då i min ränsel att föreslå? Jo, jag vet. Ja. En liten fiol. En raritet. Ja, vad bjuder ni? Vad bjuder ni, frågar jag? Ja, så det bränns. Det lugna er. Jag är gammal och svag. Vi kan väl vara vänner och komma överens. Ja, ta den då. Ja, visst, ta den. Gärna pröva den först. Spela en låt. Så kan vi akkordera om priset. Efteråt. Soldaten har ryckt till sig fiolen. Han försöker spela på den, men fiolen ger inte ett ljud ifrån sig. Han vänder sig om. Djävulen är försvunnen. Soldaten tar fiolen och kastar den så långt han orkar. Han tar boken och river den i 1000 bitar. Thank you.
Vägen, bäcken, långt i år. Året om, en kall, en het. Vart går han då? Vem vet det? Han vet inte själv. Han vet inte, inte heller han. Bara att han fann att han måste till slut. Att han inte stod ut. Borta i all hans rikedomar, de gjorde han sig kvitt. Gav sig bara av i stillhet för att andas lite fritt. Och nu har man det, precis som i gamla dagar. Minus ränseln och det som i ränseln var. Vägen fram mot Brejadal. Han tror att det är hem han ska. Han tror, men nej, hem finns ej där. Gör helt om och bort med bär. Fiffel brott, mer och mera brott. Har väl gått. Han har gått och gått. Och nu till ett annat land och till en annan by efterhand. Och han tänker, man går väl in. Och han går in, kommer till ett värdshus där han går in och beställer in ett krusvin. Haha, man kan väl dricka ett glas eller två, men vad så? Men vad nu? Så mycket folk borta vid brunnen. Och nu börjar man slå på trumma. Och man har slagit på trumma för prinsessan. Prinsessan i kungariket här. Hon är sjuk. Och inte äter hon, och inte sover hon, och inte talar hon. Och vad prinsessans far nu med virvlar på trumman låter hälsa från sin tron, det är att den som kan bota prinsessan, hon i kungariket här, han får hennes hand för sitt besvär. Vid slottets stora port frågar vakterna honom vart han ska. Vart jag ska? Till kungen! Och det är fort! Musiken. Kungen tog emot mig. Allt gick bra. Han frågade, är ni läkare? Ja, sa jag. Läkarsoldat. Ja, det har varit många här före er som inget har kunnat uträtta. Nej, men jag, sa jag, har ett gammalt recept som är det rätta. Ja. Imorgon får vi pröva även detta.
Det artar sig, det tar sig. Tur tror jag ordet. Hjärter sjua, hjärter tia. Och så bara trumf i bordet. Och som sagt var, varför inte också jag? En alldeles egen kvinna som kan koka, spinna. Rent av en prinsessa att vinna. Beklaga, men dan för dig var jag här. Bra dumt att tappa huvudet sådär. Du var ansedd, avbundad miljonär. Barnslighet och förkingning. Ditt hela fel. Min stackars vän, du har förlorat spelet. Hjärter sjuva, hjärter tia, trum, etc. Strax tänkte du, det betyder typ. Och det trodde du på, eller hur? Det är bara det att jag har receptet med detta. Det är sant vad han har sagt. Han har mig sin makt och botemedlet har han också och jag har ingenting. Ingenting. Jo, jag står på dig sådant försök. Hon bara vrid nacken av honom. Våga, vinn! Nej, han är inte mänsklig. Mot honom förmår jag ingenting. Jo, det finns ett sätt du hör. Hans makt försvinner med de pengar du har honom att tacka för. Gör dig av med alla dina pengar och du är räddad. Spela kort med honom. Han vinner dem av dig och blir rädd. Spelas det kort? Pengar finns. Hur sa? Vins? Nej, jag sa, vill ni spela kort? Min kära vän, inte mig emot. Guld, silver, sedlar. Gratulerar. Hur hög poäng, vad säger ni? 10 öre bestämmer vi. 2 riksdaler, därmed jämna. Nå det, men besinna. Det här är inget skämt. Borta är boken, borta fioblen. Kvar några fattiga slantar, små slantar på lute. Här kommer de. Åja, snart är det slut med dig, slut. Nu har det vackert ställt. Din enda framtid är svält. S-V-Ä-L-T, svält. Så går det. Så måste det gå. Oturen står dig bi. Barfota ska du gå. Naken från topp till tå. 5 dukater. Är du galen? 50 riksdaler. Lugn, min herre. Inga skandaler. Allt vad jag äger. Spader. S. Spader S. Och du? Hjärterdam. Åh! Jag vann! Jag vann igen! Nu ligger han där. Nu är man pank, nu är man fri. Och nu får man pröva sin fiol. Thank you.
prinsessa. Nu är tid att lova, säkert lova er hälsans gåva. Nu är han på väg, till er han går. En vän som vet han nu allt förmår. Soldaten kommer in, han börjar spela. Slår upp ögonen. Hon ler mot soldaten. Prinsessan sätter sig upp i sängen. Hon börjar dansa. Thank you.
Krypande på alla fyra. Han kretsar hela tiden runt soldaten. En försöker han med bedjande blickar få soldaten att ge honom fiolen. En försöker han rycka den ifrån honom. Men soldaten hotar honom hela tiden med stråken. Då får soldaten en idé. Han börjar spela på fiolen igen. Soldaten tar prinsessan i handen. Hon är inte längre rädd. Prinsessan dansar runt djävulen. Som förgjort, men ditt rike är ej särskilt stort. Du skall ej övergå dess gräns till mitt rike där det. Betänk och inte längre än du får, för då prinsessan lägger sig till sängs i gändiga spår, och då min prins av edelt blod ska du bli varse. Det är slut mitt tåla. Då ska du dras ner till helvete, där du ska stickas på. Thank you.
därför inte vilja lägga det man hade till det man har. Man kan inte samtidigt vara det man är och det man var. Man kan inte få allt. Man måste kunna välja. Det finns en gräns. En lycka i lagen. Sträcker man sig efter mer, är det som lyckan försvann med ens. Jag har allt, tänkte han. Jag har allt. Men en dag kommer hon som är livets salt. Ännu vet jag ju så lite om dig. Berätta för mig. Berätta för mig lite mer om dig. Det var så länge, länge sedan. Och så långt bort. Den tiden jag var soldat, då var det nu tycks kort. Långt, långt bort bor min mor. I en by som jag visst har drömt. Och vägen dit har jag glömt. Tänk om vi skulle fara dit. Du vet, det är det som inte får hända. Vi kunde fara dit och bara vända, visst, och ingen skulle få veta ett knyst. Hon ser på honom och så säger hon: du har allt stor lust till dig själv, du. Och han sa: menar du med det att vi far dit? Inte långt därifrån. Hennes röst hade varit som fågelsång. Och han tänkte: Kanske mor min känner igen mig denna gång. Och tanken spann vidare, tog gestalt. Hon kunde komma hit och bo hos oss. Och då hade man verkligen allt. Närma sig byn. De ser kyrkan skymta under den låga skyn. Han kommer som den första till rikets gräns. Hon har blivit efter med ens. Han ropar på henne. Han har vänt sig om. Då dyker djävulen på nytt upp framför honom. Han har fiolen och han spelar på den. Han stannar ett ögonblick. Djävulen manar på.